Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna ASOS manliga kalender och årets första killkalender, manliga kalender. Jag brukar säga det att de här är typiskt marknadsförda till män, men alla kalendrar funkar givetvis för alla beroende på vilket behov du har. Så idag ska jag öppna den här, den kommer i den här jättesöta väskan. Jag har redan öppnat ASOS vanliga full size 24 luckor, typiskt marknadsfört till kvinnor på kanalen. Spoiler alert, den var fantastisk. Så jag har mycket höga förhoppningar på den här. Den kommer i den här lilla påsen som är plomberad, som jag plomberar upp nu. Och så här ser den ut, jag vet inte, jag har inte sett den. Helvete satan, vad den var tight. Kul att den kommer med en sån här liten väska tycker jag. Alltså inte alls arg på det. Och inuti så är det då en riktig kalender om man ska säga. Väldigt lik den andra fast den var då rosa röd. Och jag matchar ju den här idag som ni ser. Det var inte faktiskt ett dugg tanke bakom det. But I really like it. Nu ska vi öppna den här då idag. Och det här är alltså, den här är ett klisterlapp. Det hade inte förra. Den här är ju då alltså typ, alltså jag kanske kan dra åt andra hållet. Det här är då en kalender som är typiskt marknadsförd till män. Jag kommer inte, tyvärr, förlåt mig, ihåg vad priset var på den här. Men jag har länkat den här under videon. Den finns fortfarande att köpa. ASOS adventskalender brukar vara extremt populära. Och sälja extremt bra. Så om ni är sugna på dem, gå via länkarna redan nu. Jag tycker att det är bra pris, bra värde, roligt innehåll väldigt ofta. Nu har jag hunnit starta fläkten igen med de här två stackars videorna. Så nu stänger jag av den igen så att ni slipper att höra. Nej, stäng inte av den då. Så att ni slipper höra fläkten. Men du vet, det blir varmt när man sitter framför de här lamporna. Men kom också ihåg att det brukar finnas massor utav fina adventskalendrar. Så bli inte rädda om ni inte får tag i en. Dock vill jag säga att det är betydligt färre manliga kalendrar än kvinnliga. Bara så att ni är medvetna om det också. Det är så fin, blå så, väldigt stereotypiskt. Men låt oss börja med den här då. Och som sagt, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag blir jätteglad, ni kommer få jättemycket rolig content. Och alla blir nöjda. Nu tar vi lucka nummer ett som är enormes. Oj, oj, oj. Direkt. Och den här kalendern är ju 12 luckor och inte 24. Varför? I don't know. I lucka nummer ett så har vi en sheet mask och vi har en Barber Pro Warming Eye Mask. Det här är alltså en relaxing chamomile self-heating digital detox before bed relax on long journeys mask. Så man sätter den alltså som en superhjältemask över ögonen liksom. Och det ska värma och vara gott. Jag har aldrig testat en sån här innan. Jag har aldrig hört talas om ingenting. Men jag har sett det nu på kort tid ganska mycket. Så väldigt spännande tycker jag. Med en liten eye mask. I don't know. Lucka nummer två. I lucka nummer två. Så är det från The Ordinary. Och vi har fått deras, det här är en av mina favoritprodukter från The Ordinary. Det här är deras fullstorlek. Hyaluronic acid 2% och B5. Det här är ett väldigt, väldigt återfuktande hyaluronic acid serum. Som jobbar för att binda fukt i huden. Och den här varianten som heter Hyaluronic Acid 2% plus B5 är lite lite kladdigare än vad deras Marine Hyaluronics är, om ni undrar skillnaden. Och jag föredrar den här. Den kan korva lite lite grann under makeup. Inte vansinnigt, men lite lite grann. Men den är superhärlig verkligen. Så I really like that. Kul! Jag börjar redan riva saker. Lucka nummer tre. Lilla Carmex har vi fått. Och det är Carmex Watermelon. Och jag har pratat om det här tidigare. Att jag gillar egentligen formulan på Carmex. Men det är många, inklusive jag själv, som upplever att Carmex torkar ut läpparna väldigt mycket över tid. Och exakt varför kan inte jag svara på rak arm. Men om ni googlar Carmex och uttorkning så ser ni det ganska lätt. Den här luktar för övrigt helt fantastiskt, vattenmelon. Och så. Men med det sagt så älskar jag att ha Carmex typ under läppstift och sånt. Typ tillfällig återfuktning men inte till varje dag. För då upplever jag att det torkar ut mina läppar mer över tid än om jag inte använder det överhuvudtaget. Men kul i alla fall, ett läppbalsam. Det här skulle Fredrik gilla. Watermelon. Och Fredrik är min fästman, för som inte vet det. Han brukar ta innehållet på de här manliga kalendrarna. Lucka nummer fyra. I lucka nummer fyra. Jag hatar de här. Varje år så säger jag samma sak. Jag hatar de här. Det här är från märket This Works. Och det är deras Deep Sleep Pillow Spray. Det är som en spray som man sprutar
kudden och sånt. För att det ska vara en massa eteriska oljor som bara lugnar och släpper in. Och jag tycker inte om det här överhuvudtaget. Jag får bara ont i huvudet. Och varje år är samma sak. Jag brukar ha en hel skock av de här. Det finns jättemånga som älskar de här. Jag har flera vänner som bara, oh my god, they are beautiful. Och jag bara, they are not. Så, I don't care for that at all. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi från Revolution Man. Jag visste inte att de hade något som hette det. Alltså från Makeup Revolution, de har tydligen en mansline som är Anti-Fatigue Under Eye Serum som ska reducera fina linjer, mörka ringar under ögonen och ska vara uppljusande generellt. Spännande. Riktigt snygg, måste jag säga. Jag visste inte att de hade det och jag har ingen aning om hur det är. Det är i alla fall ascorbic acid i, som är vitamin C. Så det är det som är, men snälla, det som är uppljusande då. Sen har de hyaluronic och peptider i. Det låter ju lovande. Innehållsförteckningen bara så här snabbt när jag sitter och tittar ser väl ok ut. Det är dock ganska mycket dimethicone. Och det är alltså silikoner. Och silikoner, det är ingen fara, det är ingenting så. Men det kan lägga sig lite som en hinna. Så att ingredienserna inte sjunker ner i huden. Förstår ni? I don't like that. Men vi får se. Fredrik får testa den. Får vi se. Lucka nummer 6. Vi lucka nummer 6. Gud vad snygg. Gud vad snygg. Kolla vilken snygg förpackning. Oh my lord. Det här är från märket Murdrock Barbers. Och deras sea salt spray. Det är alltså en spray som du lägger i håret för att få typ lite mer textur och volym i håret. Fredrik har ju då inget hår på huvudet. Men massor av skägget. Gud vad hon det. Men massa hår överallt annars tänkte jag säga. Men i skägget här. Men inget på huvudet, så att jag tror inte det är någonting som han skulle älska, men kanske. Alltså, jag vet inte hur han brukar ställa sitt skägg. Han brukar stå och pilla lite med det, men jag vet inte riktigt. Det luktar sjukt gott i alla fall. Kul med det, alla som har lite hår på huvudet. Och sen har vi något tungt igen i lucka nummer 7. Åh nej, gud vad tråkigt. Alltså, hallå, ASOS, you are boring. Det här är Cetaphil som är ett märke lite likt, ni vet, CeraVe. Ja, men du vet, massa sådana här. Det ska liksom vara basic grejer som funkar för alla. Och det gör det kanske, men det gör också ingenting speciellt för min hud. Det här är deras Gentle Skin Cleanser som går till både kropp och ansikte. Och det här är ju en typisk produkt som min älskling skulle älska, som är en typisk golden retriever à la dubbeldusch. Och Fredrik är ju inte svårare än så. Så han skulle kanske gilla den här. Han gillar att smörja sig och sådär. Men det behöver inte alltid vara så avancerat för honom. Och så tror jag kanske att många karlar täcker. Och nu generaliserar jag massor. Så att ta inte illa vidare om ni inte känner så. Men jag tror att det är en ganska vanlig grej. Att man vill ha någonting enkelt som bara funkar. Så tror jag att många resonerar. Även kvinnor kanske. Men ja. Ändå helt okej, rolig mix hittills. Alltså lite av allt liksom. 8. Den är också lite tyngre. Oj oj. Jag river upp den här skiten. Det är någonting stort. Det här tror jag är en mask. Ja, det är från Elf igen. Eller ja, igen. Det var ju någonting från Elf i den andra kalendern. Sorry. Det här är Super Brightening Peel Pads. I'ma keep this for myself. Det här ska alltså vara en exfolierande pads grej som ska ge lyster och ljusa upp huden, eller alltså brighten är ju egentligen inte ljusa upp utan det är jämna ut, typ att få en mer klar hudton. Gud, det är beautiful. Måste titta. Oj, det är så små dränkta pads. Okej, den här ska jag testa själv. Fredrik kan väl få testa om han tycker det är kul, men nu är det fan jag som har köpt den här kalendern, ska ni veta. Okej, okay, så exciting. Gud vad rolig produkt. Okej, okay, det här tror jag är en typisk produkt som jättemånga skulle tycka om att ha hemma. Very exciting. Lucka nummer 9. Men snälla tolvan, lille vän, så ivrig att komma ur kartongen. I lucka nummer 9 så är det ifrån Earth Arbor, som var ett, eller är ett väldigt nytt märke för mig. Det här är deras Helios Anti-Pollution Youth Ampoule. Den har plant stem cells och red algae. Och jag tyckte det var så kul för det står plantbaserat, inget GMO, vegan, cruelty free, fair trade, sustainable, inget gluten, ingen soj, small batch made, woman owned. Superroligt tycker jag. Och den här, vilken fin färg!
Oh my god, det här är i alla fall ett helt nytt märke för mig. Så om ni har några tankar om det här märket, let me know. Första ingrediensen är grapeseed oil, vilket jag älskar för min hud. Så det är nog ett väldigt oljigt serum eller ampull. Det verkar vara väldigt mycket oljor i den här. Det är grapeseed oil, cranberry oil, pomegranate oil, marula oil, marula, jag vet inte hur man säger, baob seed oil, pumpkin seed oil, sunflower vitamin E, sunflower seed oil, jojoba seed oil, borage seed oil, apple fruit stem cell extract, argan sprout stem cell extract, red algae, sweet orange peel oil, neroli flower oil, calendula flower CO2 extract. Alltså oh my god, det där var allt. Det är bara olja den här, bara massa. Okej, okay, so excited, I'ma keep that as well, I don't care. 10, det är någonting tungt. Jätte, det här är en dusch tror jag. En dubbeldusch, tror inte det. Ja, fan nära en dubbeldusch ändå. Det här är från L'Oreal Men Expert, deras Hydro Energetic Wake Up Effect med Terrine Shower Body Face Hair. Boom! Den här kommer min fästman att älska. Om det bara deftar gott. Han luktar faktiskt jättegott. Luktar precis som dubbeldusch. Älsklig. Alltså jag tycker så mycket om Fredrik. Men alltså hans dusch och så här skincare rutiner är bara så här. Hallå? Ska vi step it up a notch? Men han kommer säkert älska den här. Den får lilla älsklingen av mig. Lucka nummer 11. Åh nej. Varför är det alltid så här så fort vi pratar om män? Att det ska vara charcoal och exfolierande och hårt och så. Man bara, hallå, det är så mycket torra män där ute. Alla är inte tväroljiga med stora porer på näsorna. Det här är i alla fall från märket Carbon Theory, deras charcoal och tea tree oil. Breakout control facial cleansing bar. Som ni hör, ska ju nog vara... Det ska nog vara... Alltså den är nog, det är nog heavy duty alltså om man har mycket problem med... Oljig hud och så. Fredrik skulle dö. För han behöver olja och fett som sin fästmö. Och sista luckan. Vad är det? Ah. Också ifrån Elemis. Och det är deras Superfood Day Cream. Prebiotic Day Cream. 20 ml. Riktigt bra travel size. Lite tråkigt sista luckan. Jag hade velat ha något superspännande i sista luckan. Kanske en skäggolja. Den här är jättebra. Väldigt lätt, väldigt gelig, väldigt sjunker in väldigt fint, men väldigt trevlig. Vad tycker jag om ASOS manliga adventskalender 2022? Jag tycker den är bra. Om jag inte missminner mig så tyckte jag att den var lite bättre förra året. Men jag tycker att det är en trevlig mix. Det är mycket av, eller liksom, det är lite av alla, många kategorier liksom. Det är roliga storlekar, det är ett bra pris på hela kalendern. Jag tror inte att jag betalar, gud jag vet inte vad jag betalar för den här. 600 kanske, nej, kan jag ens ha gjort det alltså. Jag vet inte, kolla på länken här redan för det är bara att klicka på den här. Men jag tycker den är bra. Jag tycker att den är bra. Det är inte en fenomenal, men jag tror att Fredrik hade blivit jätteglad den här om han hade fått den. Jag kan inte tala för honom alltid, men jag gör det redan så ofta så jag kan lika bra göra lite till. Tack för att ni kikar på dagens video. Det kommer några till manliga adventskalender. Jag vet att bland annat Lyko har en i år. Det brukar komma upp en 3-4 till, så några till. Men de finns inte lika många av. Så vill ni ha en typisk marknadsförd till män, då är det bra att passa på relativt tidigt när ni hittar en som ni tycker om. För att de finns inte alls i samma utsträckning som de typiskt marknadsförd till kvinnorna. Tack så mycket för att ni kikar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!